Välkomna till del 3 av Polis 2, Någon ljuger. Och det är min förhoppning att jag har fixat spelets ljud den här gången. Del 1 och 2 hade lite dåligt med ljud, så om ni har glömt bort vad som hände så tänker jag sammanfatta. Vår misstänkt just nu är Lars Olsson, som är offrets ex-make. Han är polisanmäld för misshandel av offret. Han fick återfall i sitt missbruk vid tiden för offrets försvinnande. Motiv saknas. Döden inträffade antagligen mellan den 8 och 11 juni, antagligen med den här kniven. Offret är identifierat som Eva Larsson, 34 år. Kroppen påträffades i en grön soppsäck vid Mälarhöjdsbadet. Det gjordes den 25 av en 12-årig pojke. Kroppen saknade helt kläder vid fyndtillfället, men kläderna har återfunnits. Vårat fall har varit mer i efterlyst och vi ska nu börja på en ny dag. Vi fortsätter med två inrusban, en inrusban och tekniker. Så just nu håller vi på med... Dessvärre kan vi inte sätta någon på Nina Engström ännu, därför att hon är just nu icke anträffbar. Så vi skickar någon till att snacka med Susanna K. Vi väntar lite med förhöret med Lars. Det är aldrig en bra idé att skicka efter två personer till förhör på samma gång. Och anledningen till det är därför att då kommer den andra hinna sticka ifall man vill utforska någonting som man har kommit fram till. Evas bostad. Tips angående Lars Olsson. De två medlemmarna från Anonyma Alkoholister har verifierat uppgifterna angående Lars Olssons återfall. De uppgift de hjälpte Susanna Kindström med Lars Olsson den 13-15 juni i dennes bostad. De ser hans återfall som tillfälligt och tror inte att det kommer att upprepas. Okej, så hans alibi från den 13 står fast. Men det är då allt. Vi snackar lite mer med Göran. Bra. Istället då, så får vi se helt enkelt vad vi får fram genom att prata med dem. Får se nu här, vi har Karina söker mig. Du, det går att nå den där Nina Engström nu. Hon har varit på besök hos sin syster i Stenungsund på västkusten. Förhör! Då kallar vi in Nina till förhör direkt. Göran får vänta, så ser vi till att vi snackar med Nina Engström så fort vi kan. Och så får vi se om det finns någonting mer som Susanna kan bidra till diskussionen. Nej, hon kan inte bidra med någonting annat. Vi fick i princip höra att det inte fanns någonting. Så vi skickar någon att snacka med Lars istället. Och det här är ett lite frustrerande stadium, därför att ibland så väntar man helt enkelt på att man ska få en eller en annan ledtråd. Och ibland så har man gjort allt, eller det mesta, men nu vet vi i alla fall att vi ska snacka med Tina. Och här har vi då ett PA från att hon är anträffbar, det vet vi redan, så vi har redan skickat poliser till att snacka med henne. Och vi ska hålla ett förhör med henne, och förhoppningsvis nu i förhören så kommer jag behöva att chatten hjälper mig lite med ljudet. Ni får säga till om ljudet är för lågt, för då justerar jag det. Om ljudet i dialogen inte är för lågt, så låt det bara vara. För då fortsätter vi med det som det är. Och då ska vi spola fram lite. Nina Engström väntar i förhörsrummet och hon får berätta om sig själv. Ja, jag är 34 år. Har ingen familj. Har rest ganska mycket. Framförallt i Asien. Jag är väl lite rastlös kanske. Jag har aldrig haft ett fast jobb. Men jag tycker om att ha människor runt omkring mig. Okej, vi låter henne berätta om Eva. Eva, hon var som en stora syster för mig. Jag tyckte otroligt mycket om henne. Jag har väl knappt hunnit fatta det här än, men hon kommer lämna ett stort svart hål efter sig.
Vi kan väl fråga om hon när hon såg Eva i livet sista gången. Kommer inte ihåg exakt, men det måste ha varit den 8 eller 9 juni. Vi kan kolla om det var något konstigt med Eva sista gången de sågs. Nej, kan jag inte påstå. Hon var som vanligt. Vi möttes i porten. Hon var på väg in, jag var på väg ut. Jag hejade. Inget konstigt. Vi kan väl kolla om den här personen Eva skulle åka på semester med. Ni måste mena Dagge. Det är en vän till mig. Han är väl neråt Europa på sin båge just nu. Men jag trodde i och för sig att han hade tänkt åka själv. Okej, vi kallar in Nina igen. Det finns Leona, ja. betydligt fler frågor att ställa där. Då kan vi väl ställa lite mera frågor om... Framförallt Pia, min sambo. Utan hennes stöd hade jag inte kunnat hålla mig nykter eller hålla modet uppe någon längre tid. Även AA har betytt mycket och även mansjouren där jag har gått i terapi. Vi kan väl fråga om Evas mamma Anita. Anita, ja. Den tanten ska man inte underskatta. Hon är listigare än vad man tror. Vi kan väl fråga hur Eva och Anitas relation såg ut under tiden de var gifta. Ja, Eva ställde upp något otroligt för Anita. Hon hjälpte till med allt mellan himmel och jord. Vad jag inte kunde förstå var att hon kunde lägga ner så mycket tid och energi på henne. Vi kan fråga hur de träffades. Pia, min sambo och jag hade kommit fram till att det vore bra om jag kontaktade Eva. För att säga förlåt helt enkelt och för att ja, vi tyckte det var viktigt för oss. Ja, så att vi kunde gå vidare med vår relation. Vi kan fråga vad det resulterade i. Vi pratade lugnt och stilla och jag förklarade att jag hade förändrats sen Eva och jag var, sen vi var gifta. Jag bad henne om förlåtelse över att jag hade slagit henne. Vi behöver nog ställa lite fler frågor på den punkten, antar jag. Så det kommer bli lite fler förhör med både Nina och Lars på det här ämnet. Och se till att fullständigt utforska det hela. Sen så kommer vi väl antagligen behöva lite kompletterande uppgifter ifrån övriga delen av familjen. Så vi tillkallar Det Anita så uppfattar länge vi. då. Vi kan väl fråga om hur de lärde känna Eva. Hon flyttade in i mitt hus för 1,5 år sedan. Vi fann varandra direkt. Jag hjälpte henne bära lite möbler och sen rullade det på sig själv. Vi kände väl båda två att vi passade ihop på något sätt, tror jag. Vi kan fråga om det bråk som hände innan hon försvann. Ja, det hade vi. Det var väl inte så allvarligt kanske, men det handlar om en man. Vi kan väl fråga vem mannen var eftersom hon inte svarade på den frågan. Det var vår gemensamma vän Dagge. Det är lite komplicerat, men vi var intresserade av honom båda två. Vi kan väl fråga om hon umgicks mycket med Eva. Ja, vissa perioder umgicks vi nästan varje dag. Vi visste väl det mesta om varandra. Vi sov till och med över hos varandra ibland fast vi bodde i samma trapp. Vi kan fråga om de hade samma umgänge. Ja, när hon lärde känna mig så kom hon väl in i mitt umgänge ganska snabbt och lärde känna dem. Det är väl Sara, Jojo och Dagge. Mest dem. Förhöret är klart och Lars Olsson väntar i förhörsrummet. Så vi frågar hur Eva reagerade på att han sökte upp henne. Eva var glad över att det hade gått så pass bra för mig. Men hon var fortfarande så pass kränkt av misshandeln att hon inte
ville be, ge mig förlåtelse. Inte ännu. Hon behövde mer tid, sa hon. Ja, men då kan vi väl ställa den uppenbara följdfrågan om han blev besviken på att Eva inte kunde förlåta för misshandeln. Jag hade ju hoppats på det, men jag gjorde vad jag kunde. Och nu är det ju för sent. Men vi skildes inte som ovänner i alla fall. Och det är ju skönt. Vi kan fråga om Evas bror Tommy. Jag tyckte synd om honom. Innerst inne var han ju en bra kille. Men han var förstörd redan då av narkotika. Vi kan fråga om Tommys relation till Eva. Det var ju så svårt med Tommy. Han var oberäknelig. Men jag tror att han älskade sin syster. Och då kan vi väl ställa frågan. Vad menar du med att Anita skulle vara listigare än vad han tror när han nu fått fundera lite på det? Först så tror man att hon bara är en snäll mamma. Men hon vill nog gärna ha ett finger med i allt som sker omkring henne. Min teori är att det var hon som knäckte Tommy och bara favoriserade Eva. Det tror jag. Okej, utslid. Då snackar vi med Anita. Så frågar vi mer om misshandeln. Ja, det stämmer. Vi kan kolla om hon hade förståelse för att reaktionen blev så kraftfull. Hon var väl lite väl drastisk som bara gick med en gång. Men det var också så typiskt Eva. Hon var ju så bestämd och visste alltid vad hon ville. Själv hade jag nog gett Lasse en andra chans om jag hade varit Eva. Vi kan kolla om de hade haft någon kontakt. Nej, Eva ville ju aldrig prata om honom. Och det tyckte jag var lite märkligt, men det var väl hennes ensak. Nej, jag tror inte att hon har haft någon kontakt med honom. Vi kan fråga om hon trivdes på skolan. Ja, det hade ju tydligen varit en tuff kamp för att få igenom sitt projekt på skolan. Och om jag förstod Eva rätt så var rektorn där inte så lätt att ha att göra med alltid. Intressant. Det stämmer inte riktigt med det rektorn sa, men vi kollar om det var en tuff kamp. Eller varför? Jag kan inte alla turna är där, men Eva var ganska så förtvivlad under en period, det kommer jag ihåg. Hon ville ju så gärna att hennes vision skulle genomföras. Och så fick hon till slut det där stipendiet. Det var ju makalöst. Hon var så glad, Eva. Japp, då blir det en ny dag. Och det kommer bli inreslagningar och förhör. Vi börjar med att kalla rektorn till förhör för att samtala lite om de nya uppgifterna vi har fått. Sen så börjar vi göra en slagning på Jörgen. Så, och sedan Sara. Så, vi kommer helt enkelt få vänta lite på att saker och ting blir klara. Under tiden att förhören pågår kommer vi också utföra ytterligare slagningar här. Göran Engblom väntar i förhörsrummet. Så, vi kan väl fråga, hur påverkades Eva av misshandeln? Hon förändrades efter misshandeln. Man kan nog säga att hon blev en hårdare människa. Och i positiv mening. Hon blev starkare. Och stod på sig bättre. Dessvärre så finns det inte några fler frågor vi kan ställa där. Så vi låter helt enkelt slagningen fortgå. Och kallar in Jörgen till förhör. Och ser om det finns någonting mer på den punkten. Vi kan också kalla in Ann-Marie för att se om det ger någonting. Och sen så kallar vi in Sara till förhör då. Förhör Jörgen Svedberg som får berätta om sig själv. Ja, jag har en verkstad där vi i huvudsak lagar bilar. Sambo med Karro och två barn. Ja, det är väl som folk mest. Gillar att festa, hitta på grejer.
får berätta om Eva. Ja, det var väl framförallt Ninas vän. Och ja, vi umgicks inte så mycket själva, men vi träffades ju en hel del med de andra faktiskt. Vi kan låta dem berätta om deras gäng. Gäng och gäng. Jag har ju familj också, men vi umgås en hel del och haft väldigt roligt ihop. Mycket festande. Nina är väl den som har varit spindeln i nätet och ja, henne känner jag sedan gammalt. Och ja, Eva kommer väl in via henne där. Ja, sen är det Dagge då, som kom in här nu senast. Vi kan väl fråga om Ninas och Evas relation? Ja, de var nästan som systrar. Väldigt tajta. Och det där var nog inte så bra det, tror jag. Men det, ja, det är min teori. Varför var det inte bra? Ja, det är ju som hon tjejen där i Pretenders sjunger. There's a thin line between love and hate. De var kom för nära varandra helt enkelt. Och ja, de rök ihop också. Någon gång där i början av juni. Och när det varit en konflikt med Eva inblandad så då varit allting så otroligt allvarligt. Okej, det låter väl inte så där jättepositivt. Förhöret. Yes, det förhöret var väl egentligen inte så mycket att gå på. Vi kollar om det finns någonting mer att snacka med gällande Nina och Sara, kan vi väl ställa lite frågor till under tiden. Jag är 27 år. Jag kom hit som flykting när jag var 12. Och har växt upp hos en moster här. Jag jobbar på en bar och bor i Hagsätra. Berätta om gänget. Nina och jag, vi känner varandra sedan gammalt. Och ja, Jöje också. Eva kom in via Nina och Dagge kom in via Jöje. Vi kan väl be henne berätta om Eva. Ja, det låter kanske patetiskt, men hon var en god människa. Hon tog alltid ställning för de som hade det svårt. De svaga. Hon såg liksom på världen från det hållet. Nej, men jag respekterade verkligen henne. Vi kan väl fråga om hon var omtyckt av alla? Ja, men jag tror det. Men hon var ju krävande också. Alltså hon ställde krav på henne att man var rak och ärlig. Hon var, vad heter det, uppfordrande. Vi kan väl fråga om hon hört någonting från Dragan? Nej, men han har tydligen inte hört av sig till någon. Så, nej men det behöver ju inte betyda så mycket. Men han är inte den typen alltså, som tycker sånt är så viktigt att höra av sig och sådär. Okej, utskriften av den är klar. Vi börjar komma in på en ny dag här. Nina Engström väntar i förhör. Så, vi kan väl låta berätta lite om umgängeskretsen. Sara och Jöje är gamla kompisar till mig och Dagge kom in i gänget genom Jöje. Han är bra på motorer och sånt där och det är Jöje med. Han har en egen verkstad och Dagge jobbar där ibland. Då kan vi väl fråga när hon började sakna Eva. Några dagar innan midsommar så ringde jag upp Evas mamma. Då hade det gått ovanligt lång tid utan att Eva och jag hade träffats. Anita berättade då att hon hade anmält Eva försvunnen. Vi kan fråga hur hon reagerade på det beskedet. Ja, det var fruktansvärt. Overkligt på något sätt. Otäckt också, för Eva är inte den typen som bara försvinner utan att säga något till någon. Vi kan väl låta dem berätta mer om Dagge. Ja, han flörtade med både Eva och mig. Ingen av oss kunde väl förneka direkt att vi gillade det båda två. Men sen tyckte vi liksom att hela den här grejen blev lite jobbig så att vi kom överens om att ingen av oss skulle träffa honom mer. Vi tyckte våran vänskap var viktigare än någon kille.
Vi ska fråga om hon visste att Eva träffade Dagge efter det. Nej, inte vad jag vet. Utskriften finns där, så vi kör samma igen. Och vi fortsätter grilla Nina Engström, och vi kanske ska ta en titt på vem Caroline Davidsson är och ha ett snack med vederbörande. Vi behöver nog också ta en slagning på Dragan förr eller senare. Så slagning på Dragan. Caroline Davidsson är... Nina Engström väntar i förhörsrummet. Vi kan fråga när de slutade träffa den här Dagge. Ja, det var väl några veckor där innan Eva försvann. Vi kan fråga om hon har ett arbete för närvarande. Ja, jag hyrs ut till olika företag som behöver en kontorist för en dag eller för en vecka eller så. Det betyder att jag måste gå upp tidigt på morgonen ifall de ringer. Och ringer ingen så är det bara att de går och lägga sig igen. Vi kan väl fråga om vad hon vet om Evas arbete och hennes arbetsplats. Hon tyckte det var otroligt spännande med den här enheten som hon hade startat med flyktingbarnen. Ja, hon brydde sig verkligen. Och ja, jag tror hon trivdes bra med sina arbetskamrater också. Vi kan väl fråga om stipendiet, om hon kände till det. Ja, ja, visst. Hon var väldigt glad över det där stipendiet. Vi kan väl fråga om hon hört någonting från Dagge? Nej. Det börjar kännas lite konstigt det där, för att vi hade ju pratat liksom allihopa om att fira midsommar ihop. Och alla trodde ju Dagge skulle komma hem till dess, men han sa att han skulle göra det i alla fall. Okej. Okay. Då samtalar vi lite med chefen där. Och så kör vi slagning på Dragan. Slagningen på Dragan är klar. Dråp mot sitt nekande 6 år. Strafftiden förkortad för gott uppförande. Det låter ju som en riktigt trevlig och härlig person, eller hur? Vi kan väl göra en undersökning av Evas bostad igen, så får vi se om vi hittar någonting där som... Smyckesaffären. Frågan är om vi inte behöver snacka lite mer med Nina eller Sara. Men jag tror att vi snackar lite med Göran först. Eller... Vi kan se om det finns något mer som Pia Lindgren kan bidra med. Färdig. Göran Engblom väntar i. Det finns inte så mycket att fråga om jobbet, så då ställer vi inte några frågor. Men vi kan väl snacka med Tommy Larsson då. Vi har inte snackat med honom på ett tag. Det är... Datumet är jag här. Ingenting nytt. Har påträffats i Evas bostad. Så. Vi kan väl fråga om Lars hade några känslor kvar för Eva efter skilsmässan. Det tror jag nog att han hade i början. Men inte efter det att jag träffade honom. Det har i varje fall inte jag märkt någonting av. Okej, vi kan väl fråga om hon vet något säkert om Evas mamma och bror. Hennes bror håller väl på med droger. Det vet jag Lasse har nämnt någon gång. Annars vet jag ingenting om dem. Vi kan väl fråga om hon träffade Eva någon gång. Nej, det var aldrig aktuellt. Vi kan väl fråga om Lars har berättat om misshandeln av Eva. Jo, det har han berättat redan ifrån början. Han har ju varit öppen om det hela tiden. Ja, vi har ju kämpat tillsammans med det här.
Vi kan väl fråga om Lars har slagit honom någon gång? Nej, verkligen inte. Ja, för mig är det faktiskt helt ofattbart att han skulle kunna slå en kvinna. Han har ju blivit en helt annorlunda människa. Varför flackar du med blicken? Tommy Larsson väntar i förhörsrummet. Vi kan väl fråga om han känner till Evas väninna Nina. Känner jag namnet, men jag har aldrig träffat henne. Vi kan väl fråga om han känner till en person i Evas vänskrets som kallas Dagge. För Manita babbla om någon dag. Om det är honom ni menar. Eller? Kanske bäst att fråga henne om det. Kan väl fråga om han kände till någonting om Evas arbetsplats Rudholmsskolan? Nej, inget särskilt. Jag var där en gång för att träffa Eva, men annars är det ingenting. Det verkar trivas bra. Kan du fråga när han såg Eva i livet sista gången? Vad kan det ha varit? Någonstans vid månadsskiftet kanske? Det kunde gå ett par veckor innan vi träffades. Kan du fråga om han kände till stipendiet? Jo, visst. Anita var ju snabb att berätta. Det var kul för Eva. Hon hade väl jobbat hårt för det där, antar jag. Yes, vi sätter ny dag. Samma som förut där. Men om han har varit på skolan så kanske vi ska fråga Göran Engblom om den lilla detaljen där. Frågan, vi ska också se till att hålla koll här på vad som lurad av offret och Nina Engström. Motiv saknas. Tips angående Anita Larsson. Anita Larsson har avsett till polisen och meddelat att hon har något viktigt att berätta. Okej, men då kallar vi dig till förhör då, helt enkelt. Bra. Vi bibehåller Lars Olsson som trolig gärningsman. Och där så tänker jag avsluta dagens klipp. Så ni får vänta tills nästa del för att se vad Anita Larsson har att berätta.